Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag har typ precis gått upp från sängen. Alltså, jag hade så svårt att gå upp idag. Jag har varit vaken länge men jag har inte velat stiga upp ur sängen. Alltså jag är så omotiverad när jag är trött. Alltså, det är inte ens roligt. Men nu är jag uppe. Jag ska göra mig frukost. För jag är jävligt hungrig. Jag ska faktiskt ta och tvätta mitt hår nu direkt på morgonen. Alltså nu när det är varmt, så varmt som det har varit på senaste tiden. Alltså mitt hår blir fettigt på en dag. Innan jag tvättar håret så ska jag bara olja det som vanligt. Det är så här man vet att det inte är så varmt längre. Det är ganska kallt idag. Kokosoljan är inte flytande. De andra dagarna så har den här varit helt flytande. Helt genomskinlig. För att det har varit så pass varmt. Det är så mycket lättare när den är smält. För då kan man bara doppa ner händerna så. Och så är det lättare att få ut oljan. Idag så kommer vi få våra nya möbler. Vi ska ju köpa våra grannars utemöbler som de har på sin balkong. De ska flytta, så de frågade oss om vi ville köpa deras utemöbler. Alltså, det är fan rätt jobbigt att tvätta håret såhär med huvudet upp och ner och man sitter på knäna och sånt. Men jag har i alla fall hårinpackning i nu. För jag behöver liksom inte sitta där på golvet med hårinpackningen. Jag kan ju faktiskt göra så här och gå runt lite bekvämt. Jag fattar inte hur man får ihop det med håret. Alltså jag har så mycket problem med mitt hår. Jag vill ju liksom kunna ha mitt hår naturligt. Och kunna ha mina lockar och mitt vågiga hår ute liksom. Men alltså det är så jävla tidskrävande. Som nu var jag tvungen att tvätta håret liksom nu på morgonen. För att jag ska inte föna det och inte styla det. Och mitt hår tar så extremt lång tid att torka. Och jag kan ju inte föna håret om jag ska ha mina lockar. För då måste jag låta det själv torka. För jag har ingen sån här diffuser till min hårfön. Jag har köpt en. Men den var alldeles för stor för min hårfön. Och jag försökte tejpa och grejer. Men jag använder inte den mer. För alltså det kommer typ börja brinna. Det är inte så smart. Och jag har kollat runt på massa andra olika diffusers som man kan köpa. Men alla är för stora för min hårfön. Så då måste jag köpa en ny hårfön. Och jag vill liksom inte så här bara köpa något billigt skit. Bara för att det ska så vara. Och så går den sönder jättesnabbt. Utan då vill jag faktiskt köpa någonting som kommer hålla länge. Och sen så vill jag egentligen inte köpa en ny hårfön. För jag har ju redan en och den är skitbra. Men den har bara inte en sån här diffuser. Men jag behöver ju det. Så jag kommer ju behöva köpa en ny hårfön. Men det är ingenting jag vill göra just nu. Jag vill inte lägga pengar på det liksom. Så då måste jag låta håret självtorka. Alltså måste jag tvätta håret på morgonen. Men det är liksom så här. Jag behöver gå runt med blött hår hela dagen typ. Det blir aldrig bra heller. Och sen, jag är ju en sån här person. Jag måste ju duscha innan jag går och lägger mig. Alltså att gå och lägga sig i sängen. Utan att ha duschat på kvällen. Alltså jag, det är min värsta mardröm. Alltså jag tycker det är så äckligt. Så det är därför jag bara så här tvättar håret så här. För jag ska ändå duscha ikväll liksom. Och jag tänker inte duscha två gånger. Jag vet att folk kommer bara kommentera. Men duscha istället bara. Nej. Alltså man torkar ut huden så mycket. Min hud kommer ramla av om jag duschar två gånger på en dag. Jag är redan super torr. Och det blir ännu värre när man håller på att duscha jättemycket liksom. Så då får jag göra så här. Men ja, alltså det är bara, det är så jävla tidskrävande liksom. Det är därför jag alltid, alltså stylar håret. Gör det rakt, förnar det rakt. För att då är det liksom det. Och så håller det sig tills håret blir blött igen. Och jag behöver typ inte ens kamma håret de dagarna. Utan det är bara så himla mycket lättare. Det tar liksom så här en halvtimme att förna det. Men när det är gjort så är det gjort. Och sen så kan jag ha håret så upp till en vecka liksom. Medans när jag försöker med mitt naturliga hår så är det liksom det här. Jag måste tvätta håret på morgonen. Jag måste låta det torka. Alltså ni vet, det tar så jävla lång tid.
Och jag måste styla håret varenda dag för att det ska se bra ut. Det håller sig liksom inte. Ja. Och jag känner liksom så här, alltså jag vill inte hålla på och lägga ner så mycket tid på mitt hår. Och jag tycker inte det är kul, jag tycker bara det är jobbigt. Alltså jag behöver köpa några nya produkter till mitt hår också. För att jag har typ bara en produkt som är för lockigt hår. Jag kollar på några Kanto-produkter. Typ en så här curl activator tror jag det var. Och en mousse. Jag vet inte om jag kanske ska köpa det. Har någon av er testat dem och tyckte de var bra? För de hade ganska bra recensioner på Lyko. Men jag tänkte att jag så fall ska köpa det på normal. För det finns på normal. Jag tror det är billigare där. Eller om ni har något annat tips på andra produkter. Alltså jag vet inte riktigt hur mitt hår ser ut. För alltså mitt hår var ju jättelockigt. Alltså så här när jag var liten så var det ganska så här rakt. Men ändå lockigt. Alltså typ så här runt ansiktet. Men sen, alltså när jag var typ så här 10 eller någonting. Ni vet när man kom in i puberteten och sånt. Så blir mitt hår jättelockigt. Men det känns typ inte som att mitt hår är så lockigt längre. Det känns mer som att det bara liksom är vågigt typ. Men sen samtidigt kan det också vara så att eftersom jag har hållit på att färga och bleka och styla mitt hår i så himla många år nu. Så kan det ju vara lite att jag har förstört mitt lockmönster i håret liksom. Så att det inte riktigt vill komma fram. Så att mitt hår kanske fortfarande är lika lockigt som det var innan jag började hålla på och färga och styla och sånt här. Jag vet liksom inte. Det är det som är svårt. För att nu när jag liksom så här fixar det så är det liksom lockigt när det är blött. Och när jag så här scrunchar upp det och sånt här. Men det släpper liksom under dagen. Och sen så blir det bara typ vågigt. Och ser mest frissigt ut liksom. Så jag är så här osäker på vad jag ska göra. Och jag har testat massa olika rutiner som jag har sett att folk... Jag har kollat massa videos på YouTube och på TikTok och sånt här. Men alltså ingenting verkar direkt funka för mig. Men sen kanske det är också för att jag inte använder rätt sorts produkter. Men jag vet inte riktigt vad jag ska köpa för produkter. För jag pallar heller inte så här köpa massa olika produkter och slösa pengar på det. Utan jag vill gärna så här köpa någonting som många tycker om och det funkar för dem. Om ni fattar vad jag menar. Jag känner för att sminka mig lite idag. Jag vet inte var jag ska lägga håret någonstans. Jag tror en stor anledning till att det liksom inte blir så bra när jag låter håret lufttorka. Det är för att håret är ju väldigt blött. Och när det är blött så blir det väldigt tungt. Så det tynger ju liksom ner allting. Så nu kan ni se, alltså typ alla lockar är borta. Om jag hade kunnat förna det så hade det ju liksom blivit där. Så jag tror ju att det hade hjälpt väldigt mycket med en förn. Alltså det finns en lampa som jag har velat ha så jävla länge. Och de har haft den emellanåt på Lens Outlet. Men så tar de ju slut och sånt här. De får ju bara in ett begränsat parti. Nu har de den igen. Så jag funderar på om jag inte ska ta och åka ut till Väla och köpa en sån lampa. Jag måste bara äta lunch innan. Okej kompisar, det blev ändrade planer. För jag skrev till Sebbe att jag tänkte att jag skulle åka ut till Väla och köpa den här lampan. Så skrev han till mig. Jag måste ta hans lägg innan jag glömmer det. Ja, vi får inte glömma pappas lägg. Nej. Alltså jag har ju inget minne överhuvudtaget. Så nu har jag lagt hans så här plånbok på dörrhandtaget. Så att jag absolut inte ska glömma det. Men vad sa jag? Nej, men jag ska åka ut senare. Och så ska jag köpa den här lampan om den ser ut som jag tänker mig. Och sen så ska jag möta upp Sebbe. Och ha med hans lägg för att han vill hämta ut sina glasögon. För de är färdiga. Och sen har jag glömt lägget. Så jag ska möta upp honom. Lämna lägget. Vi ska hämta ut hans glasögon. Så åker vi hem tillsammans. Gud vad du hårar Selma.
Jo. Jag har plättar. Jag orkade inte lägga på blåbär idag. Så det är bara plättar någon. Jag ska ta och städa undan här på balkongen nu i alla fall. Så att vi får plats med allting ikväll. It's so easy to see. That you're in love with. Ta nu inte upp dem igen sen, va? De ligger där av en anledning. Carve your name next to mine on that big oak tree. You bring me things from the store and put it at my front door. I've lost count of the. Nu har jag gått om plats och jag har dammsugat och jag torkade av lite äckligt skit här. Tog upp allting. Hade behövt gå och slänga den också. Det är massa så här trädgårdsavfall i den. Men här är gott om plats nu i alla fall. Nu ska jag ta lakanen. För jag gjorde inte det direkt idag. För att jag tvättade lite underkläder och sånt här. Men den maskinen är snart färdig. Så då kan jag slänga in lakanen. Sunday breakfast in bed. Strawberry jam on some bread. And if you feel like doing anything today, then go ahead. I just lay here instead. Nu ska jag alldeles strax bege mig till bussen. Jag tänkte att jag ska vara ute på Väla 3:30 typ. För då hinner jag liksom gå in, kolla på lampan, köpa lampan om jag vill ha den. Och sen så gå till Sebbe. För att det är ändå, alltså Åhléns Outlet och Ikea ligger liksom inte bredvid varandra. Det är en liten bit. Så vad kan det ta, kanske 10 minuter att gå mellan byggnaderna liksom. Så blir det lagom tills när Sebbe slutar jobba. Här är den. Det är en sån här saltstenslampa som jag har velat ha skitlänge. Kolla vad jag hittar. Den har jag aldrig sett. Tinted SPF. Är alla det? Nej, det är nog bara den. Den blev fin på huden. Men den är ganska mörk. Alltså den smälter in bra på mig. Det hade funkat om jag bara utan sol. Alltså om ni är ute efter SPF till ansiktet som liksom mer känns som en ansiktskräm och som typ sjunker in i huden utan att vara kladdig. Kolla in de här, för de kändes faktiskt skitbra på huden. Här är Sebbe med sina nya glasögon. Snygga. Mm, det är det. Vi ska vara med mat nu för att jag vill hinna gå till ICA och hämta paketet och handla lite innan möblerna ska bäras in. Kan du förklara varför du inte har stått och keeping up with Kardashians? Sebbe håller på att koka pasta här. För hans matlåda är slut så vi behöver göra lite till. Så jag köpte blandfärs
tomatlagningsgrädde, lök och en vitlök så att vi kan göra spaghetti köttfärssås. Sen så köpte jag, oj nu kommer det unga. Jag köpte smör och jag köpte ost. Sen så hämtade jag även ut det här stora paketet på ICA. Okej, nu är det dags för en haul. Ska vi börja med Amazon-paketet? Där är en låda i lådan. Japp, här är fullt med glasbitar. Är det paj? Mm. Där är glas. Hur mycket betalar du? Du kan ta bilden först. Ja, jag gör det. Någonting är sönder. Här är. Den är sönder. Hur många sönder? En eller någon. Jag kan ju berätta varför de är sönder, för det där är inte enligt EU-standard det där, kan jag säga. Det är inte paketerat alls bra. Alltså det låg bara i den lådan. Ja, nej. Det är ingenting runt om som liksom... Men det är såna här jag köpte i alla fall. Borbän! Va? Borbän som sönder. Det verkar som det bara var en. Det är fan ett mirakel. Ja. Ja. Faktiskt. Varför låg det inte en massa plast i den också? Det hade inte ens behövt vara plast, men det hade kunnat ligga sånt papper runt om så att det inte rörde sig i alla fall. Sen så fick man med en sån här som man kan städa dem. En vit penna. Jag tror det här är trattar. Och sen såna här plastgrejer som man sätter på så att den, alltså, ja ni vet. Kommer mindre krydda. Ja. Och sen så får man också till så här klistermärken som man kan skriva på vad det är för krydda. Sen ska jag visa er vad jag köpte på Lens. Jag visar ju i affären, men jag köpte ju en sån här lampa. Den väger lite för det är en jävla sten. Här är lampan. Så här ser den ut. Va? Vad ska du ha? Jag vet inte. Vi får se. Kanske i sovrummet. På... den här sänggavlen. Eller här i vardagsrummet. Den är fan rätt tung alltså. Så här som nu. Så jävla fin. Alltså. Jag vill ha en sån här i 2 år. Jag tycker de är så jävla fina. Och så blir det ett jättemysigt sken. Jag hoppas inte katterna kommer slicka på den bara. Jag ska fixa lite med de här. Jag ska också göra en TikTok av det. Men jag tänker att ni får se lite. I videon också. Jag har tvättat alla. Jag har fyllt alla. Nu är det bara etiketterna. Och jag tror att det är så här sånt material så att man bara kan ta bort det sen när man har skrivit ifall man ska ha något annat i senare. Men jag så här försöker sätta dem på samma höjd så att det inte ser konstigt ut sen. Och bara torka av här när här ändå inte står någonting. Nu har vi fått bordet och dynorna. Han skulle bara ta isär det så ska vi ta resten sen. Nu är alla kryddbokarna på plats. Där är 4 stycken som det inte är någonting i. Den ena är till lökpulver för det vet jag att vi kommer köpa. Sen har vi 3 stycken till om vi köper någonting mer. Men alltså det här blir så himla mycket bättre. Det ser inte alls lika stökigt ut. Jag tycker det är finare när man så här kan se vad som faktiskt är i. Och sen är det lite bättre uppdelat. Som där är alla örter exempelvis och så. Ja. Jag tyckte det blev så mycket bättre. Så, här har vi det.
Ta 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 ta. Nu har jag piffat lite med filtar och kuddar. Ser lite mysigare ut. Siri är redan på plats. Här kan hon ligga och sola. Och då till våren så ska vi ha en till sån här för här. Så att vi också kan öppna här. Och sen då gardiner hela vägen. Så att det inte blir liksom så här direkt solljus. För det blir ju så jävla varmt. Så jag kan bara flytta det här bordet. Så om vi sitter här så kan vi ha det där. Men vi brukar ju ha dörren öppen så då får du inte plats. Men om man stänger det så funkar det. Alltså det blir så bra med möblerna. Jag är jättetaggad på nästa år när vi fixar klart där ute. Liksom tänk så mysigt det kommer att bli med bara, alltså bara när vi har fått upp gardinerna. För när man får upp lite tyg och sånt så blir det ju, det blir en mycket mjukare känsla. Det kommer att bli så himla mysigt. Och sen kanske typ bygga en till odlingslåda. Köpa några mattor vi kan lägga ut för golvet. Det är ganska tråkigt. Och sen typ köpa några så här solcellslampor som är ganska stora som vi kan hänga i taket. För där är krokar som liksom hänger ner. Så blir det lite right, left. Ja, nu förvirrar jag mig själv här. Nej, men så blir det lite mysigare också på kvällen när de är tända och så. Jag tror det kommer bli skitbra i alla fall. Och katterna var väldigt nöjda. Selma somnade ju där på filten. Siri låg lite i den ena soffan också, men hon låg mest på golvet. Jag tror nog de kommer ligga mycket där ute. Sebbe har redan tagit på det här. Så det är bara täckena kvar. Han lämnar såklart det jobbigaste till mig. Här ute ligger en lite mysig en. Hej Siri. Jag har satt den här saltstenslampan här. För jag vet inte riktigt var jag vill ha den. Jag tycker det är lite svårt så här under sommaren när det är ljus typ hela tiden att så här veta var man vill ha en ljuskälla. För under hösten och vintern så märker man ju av det jättemycket. För då märker man ju direkt så här, här är jävligt mörkt, här hade man velat ha någonting. Här hade varit mysigt med ett ljus liksom. Så jag avvaktar lite med den. Jag tänkte först att jag skulle sätta den här, men sen så är det inget uttag för den så... Så det är det ju. Jag tänkte inte på det, men där är ju ett uttag där. Jag kanske ska sätta den här ändå. Där har vi den. Alltså den lyser ändå ganska mycket. Och det blir sånt här sjukt mysigt ljus. Det är ju lite så här rosa och orange. Det kommer vara jättemysigt. Sen när det är mörkt. Jag vet inte om jag ska ha den där. Men jag tänker att jag har den där så länge. Det får vara allt för den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.